hit, Södra sidan. Tack så, tack så mycket. Hur kommer det sig att ni aldrig har varit med på Nyhetsmorgon förut? Alltså, det är svårt att säga. Det är svårt att svara på det faktiskt. Jag vet inte. Vi har en stor fanbase och haft det i många år. Men det är skitkul att vara här och äntligen få komma hit. Hur länge har ni hållit på? 2009 kan man säga att vi började med, på riktigt. Liksom. Vi rappar lite när vi var yngre. Men... Ja. Och vad är liksom bakgrunden? Hur började alltihopa? Ja, det började i gymnasiet började vi med musik 2009. Va? Ja, ja, precis. Men, ja, precis. Ja. Och sen så spann det vidare. Och så, ja, vad var drivkrafterna då? Alltså, vi hade mycket vi ville skriva om och få ut. Men det är svårt att få tillgång till studier och sådär. Mm. Alltså, det var det då i alla fall. Ännu svårare tycker jag. Det har blivit hett med hiphop. Liksom. Många ungdomar rappar, du har chansen på ungdomsgårdar. Tror jag, hoppas det. Det verkar som det i alla fall på många ställen. Men drivkraften var väl ändå att vi hade mycket att berätta. Ja. Vi är båda uppvuxna i Dalen. Ja, precis. Sen fick vi tillgång av en studie där ute. I Tumba. Ja. Och då lärde oss programmen på datorn och bara började köra på. Liksom. Mm. Det måste jag säga att det är en big up till studiefrämjandet i Tumba som tog in oss där. Vi fick använda deras studio helt gratis. Liksom. Mm. Det var ju guld värt. Mm. Det finns så många människor som gör så mycket bra saker. Mm. Det borde man faktiskt lyfta lite oftare. Bland helt annat sån här verksamhet. Som, det hade ju aldrig hänt om ni hade vuxit upp under andra förhållanden eller på andra ställen i världen. Nej. Det är aldrig. Fantastiskt. Det är fantastiskt. Helt klart. Jag tror inte ens vi hade en anledning att fira. Vi hade inte ens hållit på musik annars om inte vi hade fått ta på en studio. Nej, jag tror inte det. Vi hade runnit i sanden. Ja. Men sen blev vi hit. Liksom, så att det... Men då var drivkraften att ni ville berätta någonting. Och lyssnar man på till exempel Vi fuckar upp vår värld så känns det som att det fortfarande är en ganska stark drivkraft att ni vill liksom säga någonting. Det finns ett viktigt budskap i era låtar. Berätta om den låten till exempel. Ja, men det gör det. Alltså, det här låten är väl lite annorlunda mot det vi gjort tidigare. Men reggae ligger oss nära. Ja, det alltid ligger nära till hjärtat. Ja, men visst. Och den här låten handlar ju om att man ska värna om varandra mer. Liksom, och naturen och uppskatta det och sådär. Hur ser era liv ut? Hur mycket kan ni hålla på med musiken? Är ni ute och turnerar? Vi är ute och spelar en hel del. Mm. Men vi kombinerar det med familjeliv. Båda har fått barn precis. Mm. Grattis. Tack så mycket. Så det funkar. Ja. Mm. Men det gäller att ha en tålmodig fru där hemma också som ställer upp. Ja, men så är det. Ni tar inte med er familjen ut på turné? Jo, det händer absolut. Det händer. Det kommer bli mer av det, tror jag. Det blir en ny grej liksom. Nu, förut var det jag och Krippa som åkte med lite polare och sådär. Men nu måste man kombinera det. Man vill ju träffa barnet och liksom... Ja, självklart. Och följa med, åka ner. Bo på hotell. Ja, det kommer bli lite annorlunda. Mm. Absolut. Jag tänkte på att den här låten kanske också hade en del att göra med att ni har blivit föräldrar nu. Mm. För ni refererar ju till det också i låten. Att det här är något som vi ska lämna efter oss till våra barn. Liksom. Mm. Har ni förändrats? Har ni ett sätt att se på samhället förändras av föräldraskapet? Ja, det tycker jag verkligen. Man blir ännu mer intresserad av framtiden och hur ser det ut. Liksom, och, alltså, helt annan grej. Jag tror att allting börjar ju med... Jag tror att grunden är att vi ska lära våra barn också. Ja. Till exempel att uppskatta naturen. Istället för att sitta och glo i en iPad så måste man ju komma ut. Lär dina barn uppskatta naturen så kommer ju de också ta hand om naturen. Sen när de blir stora. Helt klart. Till exempel. Ja. Vi firar ju nationaldag idag. Mm. Och vi går all in kan man säga i Nyhetsmorgon. Och firar glatt överallt i olika delar av landet. Och med hjälp av våra tittare också som instagrammar in bilder och sådär. Vad har ni för relation till nationaldagen? Ja, alltså röd dag är det sen ett tag tillbaks. Sen 2005. Yay! Det är jävligt nice. Ja, det är nice. Men jag vet inte, alltså... Ja, men vi har firat den faktiskt. Vi har varit ute och man har varit inne på Kungsan någon gång och liksom sådär. Men... Det är ju schysst en dag där man får vara stolt över sitt land. Ja, ja, absolut. Verkligen. Berätta vad du är mest stolt över när du tänker på Sverige. Jag är stolt över... Det är nog att vi är så öppna i Sverige. Mm. Faktiskt. Att man är uppvuxen bland... I en förort där det har funnits människor från alla världens hörn. Liksom. Mm. Och det är fantastiskt. Jag tycker det är fint. Sverige har alltid stått med öppna armar. Liksom. Mm. Och det tycker jag är nice. Ja, verkligen.
Och om du tänker på Sverige, vad är du mest stolt över? Alltså, det är samma grejer. Och sen så känner jag att alltså, jag är väldigt stolt över naturen. Och alla. Jag är väldigt mycket för det där med alla sjöar och allt. Nu har du sagt naturen flera gånger. Du verkar vara värsta naturkillen. Ja, jag nyttjar sjöarna och du vet, hela sommarfeelingen och allting. Och, nej, men det, är du bra på det? Du är väldigt snabb på att bada. Jag badar mycket och tidigt och sen på året. Och, sjukt tidigt. Det är så. Men nu är det ganska varmt. Men jag tycker annars att det är lite kallt. Ja, men det är det. Men jag vet inte, det är någonting med feelingen. När tog du första doppet i år? Ja, men det var inte så farligt, men det var väl i alla fall. Nej, men det var väl, jag brukar basta och bada på vintern så att ja. Ja, okej. Okay. Du är sån. Ja. Jag är sån. Du är en sån kille. Ja. Hörrni, hur ser den här sommaren ut nu? Kommer ni att ge er ut på turné? Kommer man kunna titta på er? Ja, vi ska ut och gigga en del. Mm. Men som vi sa tidigare så kombinera med familjeliv och det har ni satt några gig än som ni vet? Ja, vi har några gig. Det var in på södra sidan officiellt typ på Facebook så ser man ju allting eller på Instagram. Om man är sugen på att kolla Vi spelar nu på lördag faktiskt, 11 juni i Stockholm. Ja. I Stockholm? Ja. Var då någonstans? Arenavägen 75. Nu försökte jag tänka sig. Det måste vara Det ligger typ i Tele2 Arena. Under nya Söderstadion. Ja, det är en massa andra bra artister där så det kommer bli skitfett. Alltså. Mm. Vad kul! Ja. Och väldigt, väldigt roligt att få ha er här. Stort tack för att ni ville komma hit. Tack så jättemycket för att komma. Och ha en riktigt härlig nationaldag. Ja, detsamma. Hem och fira. Baka tårta. Tack så mycket.